Max Park slog precis världsrekordet i Rubiks kub på galna 3,13 sekunder. Och i den här videon ska jag visa hur han gjorde det. Yes! Okej, så här har vi en kub med exakt samma blandning som han hade på tävlingen. Och jag har skrivit ner alla drag han gjorde för att lösa den. Så nu ska jag visa hur man gör. Okej, så här har vi blandningen. Den finns också i videobeskrivningen nedan om du vill följa med. Och det första man ska göra är X2, alltså rotera på kuben så att vit hamnar neråt och blå mot. Okej, det vi kan se är att vit och orange korsbit är redan rätt i förhållande till varandra. Och sen har vi de andra två korsbitarna här. Något som man kan notera är att här ser vi ett litet block som han kommer att använda. Han kommer faktiskt att göra ett dubbelt X-cross här, vilket är riktigt coolt att se. Så jag ska visa hur det går till. Det första han börjar med att göra är det som kanske känns ganska självklart. Det är att vrida ner den biten dit som är den tredje korsbiten och den ligger rätt i förhållande till de andra bitarna här. Därefter så gör man D2 och lägger ner den här sista korsbiten rätt i förhållande till de andra bitarna. Då ser vi att vi bildar ett litet block här, det blå-orangea. Det betyder att om vi lägger ner den här blå-orangea innan vi lägger till det här så kommer det bilda ett X-cross. Men Max Park, han var smartare än så och såg att det fanns fler saker man kunde göra på kuben. Så det han gjorde här är att han har noterat de här två bitarna som också ska in till ett dubbelt X-cross. Den här kantbiten ligger rakt över dit den ska, så den ska läggas ner här. Han vill bara då lägga ner den här hörnbiten så att den kommer hamna korrekt under där. Så istället för att bara lägga till korset nu sådär, så kommer han att göra så här. Han lägger ner den här biten på korrekt plats genom att först göra ett D-drag sådär. Och sen lägger man ner det här som ett par. Så bildar det ett block här. Notera att samtidigt att den här blå-orangea hamnar korrekt där. Så. Så där är det korrekt. Här har vi också det här blå-orangea. Så när vi vrider tillbaka bottenlagret så kommer det att bilda X-crosset här. Men vi har ju också det här grönröda blocket som han jobbade med samtidigt. Och här har vi den grönröda biten. Så då ska också den här grön-röda biten läggas ner på korrekt plats där. Och man kan inte bara lägga ner den så, för då förstördes det här blå-orangea blocket. Så det han gjorde här var att först gör man ett D-drag så där, så att det är fritt här bak. Och sen la han ner det där. Så. Så nu ligger det korrekt. Och samtidigt har vi de här två blocken här nere. Så efter det är det helt enkelt bara att göra ett D-drag igen. Så har vi ett stort block där. Och ett stort block där. Så här har han alltså gjort ett kors på 12 drag. Som innehåller två färdiga F2L-par. Helt otroligt är det där. Väldigt effektivt. Som du kanske ser här så finns det också ett färdigt par här. Så på bara 3 drag till. Så har han lagt ner på baksidan det tredje F2L-paret. Sen här efter är det egentligen inte en avancerad lösning. Det är bara ett väldigt smart kors. För det där draget var i princip gratis, ett fritt F2L-par. Och det här är ett väldigt standard sätt att bara lösa det här sista F2L-paret på. Så han vrider bort den. Plockar upp den där biten så. Så att de här ligger rätt för att lätt kunna läggas ner på 3 drag. Många gör här en rotation för att sen lägga ner på baksidan. Men Max Park använder också ett ganska vanligt trick ändå. Som är att han gör ett D-wide-drag sådär. Då behöver man inte rotera kuben sen. För nu ligger de här korrekt och kan läggas ner här på baksidan. Okej, därefter så är det bara en OLL här. Men något som Max Park troligtvis såg redan här är att vi har massa färdiga fina block här. Och det här kommer faktiskt leda till en PLL-skip. Och OLL-en ser ut så här. Det är bara 7 drag. Så det är en kort OLL och till PLL-skip. Och efter det så behöver man förstås bara lägga till det här översta lagret med ett U-drag. Och
kuben är löst. Den här lösningen var alltså bara 31 drag, vilket är väldigt lågt. Men inte nog med det. Det här var Max Park som är känd för att vrida otroligt snabbt. Och han gjorde 31 drag på 3,1 sekunder, vilket betyder att han låg ungefär runt 10 drag per sekund genom hela den här lösningen. Det här är otroligt. Jag själv kan lösa 10 drag per sekund om jag bara försöker vrida så snabbt som möjligt. Men notera att Max Park vrider så här snabbt medan han räknar ut hur han ska lösa kuben. Han har alltså en otroligt bra look ahead, vilket betyder att medan han vrider så tittar han alltid och ligger steget före, så han vet alltid vad han ska göra härnäst. Och ja, nu har jag tänkt göra en utmaning för mig själv och Daniel. Vi vet exakt hur han löste kuben, så nu har vi samma smarta lösning. Men frågan är, kan vi vrida så här snabbt och lösa kuben så här snabbt om vi redan vet i förväg hur man löser den optimalt? Vi ska alltså prova att öva på den här blandningen om och om igen och se vilken tid vi kan få. Skulle någon av oss kunna slå världsrekordet om vi bara kunde räkna ut en så här smart lösning? Vi får se. Innan jag gör mina försök tänker jag bara nämna att vi kommer att göra en tävling i den här videon där du har chansen att vinna en riktigt fin speedcube. Så glöm inte att titta igenom hela den här videon. Första försöket. Fick jag. Jag noterade där att jag gjorde den här rotationen. Jag är inte så van att göra DY-drag. Jag tror att jag kommer rotera ändå, för det kommer gå snabbare för mig. 8,9. Grejen är det är inte så här jag brukar lösa kuben, så det är inte naturligt för mig vad jag ska göra här. Jag måste liksom komma ihåg vad han memorerat, hur han gjorde, så det är lite svårt, just med korset och så i alla fall. 7,3. 6,8. 6,3. D-dragen är svårt. 5,6. 5,7. Svårt. 5,2. DNF. 5,2. Det är runt 5,2 det verkar ta stopp. Jag ska försöka få en sub 5, sen ska jag nöja mig. Nu har jag hämtat Daniel som precis kom 4 på SM för 2 helger sedan. Och han känner sig rätt säker på att han kommer kunna slå det. Jo då, absolut. Vad tror du kommer få för tid? 2,93 efter 10 försök. 10 försök. Okej, jag satt i ungefär 10 minuter. Vi ser var det hamnar. Okay. Lycka till. Tackar. Kom jag ihåg lösningen? Jag har skrivit på Kubos hemsida om den här lösningen, så då skriver jag ner en reconstruction. Jag har aldrig testat den på tid, men jag tror att jag kommer ihåg lösningen bara genom att kolla på den. Och sen gör han sådär. Så ja. 5,67 på första försöket. Jag kanske har överdrivit. 3,75. Och där har det slagit. Alltså den kombinationen av att göra D-wide, ja. Sätta in det paret och sen direkt gå in i en OLL som börjar med R-wide prime. Den är inte helt lätt. Jag skippade faktiskt D-wide i mina, så du kan ju prova det och se vad det får tid. Okej. Okay. Men att Max fick 3,13 på första försöket, ja. Det är imponerande. Det är imponerande. Och då kunde han ju inte lösningen som vi kunde. 3,39. Det går åt rätt håll. Nu har vi vetat mer och mer som Victor gjorde, att inte göra det utan snarare rotera. Det är ju ganska obekväma drag också. Det är inte så att det är en jättebekväm lösning att fingertricka heller. 3,28 är nog PV. 3,28 igen. 3,09, let's go! Så ja, nu är jag nöjd. 2,85.
Okej, så Daniel imponerar som vanligt och visar att han kan lösa kuben snabbare än Max Park. Det tog honom dock 10 minuter och en massa försök. Så det visar verkligen på hur bra det här världsrekordet är. Det är helt otroligt att han kunde göra det där på första försöket. Nu undrar vi, hur lång tid tar det för dig att lösa den här blandningen? Så om du vill ha chansen att vinna en X-Man Tornado V3, som är kuben som Max Park använde när han slog världsrekordet, så är allt du behöver göra att filma dig själv när du löser just den här blandningen och visa vilken tid du fick. Vi kommer att skänka bort en slumpvis till någon som har deltagit, och så kommer vi att ge bort en till den som får den snabbaste tiden. Så oavsett hur snabb du är så har du i alla fall en chans att vinna den här kuben. Och om du vill delta i den här tävlingen så finns all information i videobeskrivningen redan. Lycka till!